Ska ni vara ni som har kommit ut hit till Dalatravet Rättvik den här lunchen. Lasse ska guida oss vad gäller V4 till att börja med. Och så kommer du tillbaka om en stund och det är dags för att syna V5-spelet lite närmare de huvudspelformerna som ligger här hos oss idag. V4:s första avdelning, Lasse, vi tar väl och kör igång direkt med favoriten nummer ett, Be a Winner. Jag var den som först utav varenda av alla. Det såg helt okej ut. Det här är en liten speciell sak som man inte riktigt vet vad man har, men när den sköter sig och när den står på håller sig till rätt gångart så är det en bra chans. Perfekt utgångsläge nu och den korta distansen är snarast en fördel. Så visst är det här första sträck i loppet, men det gäller att gardera. Ja, 1600 meter kanske blir åka av. Vad har du känsla kring loppet? Ja, nummer tre, Billy Idol, är väldigt snabb från start och kanske till och med den som kan snua och börja vinna på ledningen. Och därmed så ska den absolut sträckas. 6, Alberto Rey, tror jag inte ännu sprinter direkt, men så bra ut i världen med 1400 meter. Nummer 8, Global Black Money, det är ju en jättefin häst i grund och botten, men det här är ju en skadedrabbad sak som håller på och kommer tillbaka, men såg ju hur fin ut som helst i värmningen. Så jag sträcker bara på gamla meriter då, och intrycket som det var nu, för det såg bra ut. 5% idag? Ja. Kul. Men vi ska veta att det här är riktigt bra häst som sagt var i grund och botten. 10 Keeper var en häst man förväntade stor då av, och nu har det väl kommit lite på mellanhand nu så att säga, och tionde spår är inte det bästa, men jag tycker ändå att den är fullt kapabel att vara med i striden. Vi går till V5:s andra avdelning, och här, eller V4:s andra avdelning ska jag säga, mycket mycket stor favorit nummer 8 Toscana Southwind, som är spelad på 64%. Ja, hon har varit bra och gjort det bra i stort sett hela tiden så att säga, kom lite på mellanhand senast och dessutom en tappad sko den gången som förklarade kanske insatsen till en del. Det är klart att det är bra chanser nu och springspåret bak passar också. Henne är perfekt. Jag tycker det ska vara bra chans och jag tar chansen och väljer att singelsträcka henne, även om jag brukar vara, ja, med egna hästar har lite torskfrossa faktiskt. Mm, men man kan väl lugnt säga att uppgiften ser väldigt bra ut. Hon är bra och uppgiften ser passad ut, så det är klart jag tror på bra chans. Tredje avdelningen, vi går dit, och favorit här nummer 7, Smiley Brodda, tillsammans med Hanna Forslin. Var ute tidigt och värmde så bra ute, testade också bakom bilen i långvagn och det fanns ingenting att anmärka på överhuvudtaget, utan det så bra ut rent ut sagt. Även här såg vi nummer 10, Fossens Vilma, såg också bra ut i sin värmning, så den gav ett mycket positivt intryck. 9, Edionora, har ju också passande smygläge, tycker jag också vi ska se upp med. Detta med ytterligare streck, så nummer 3, Kens Catch Me, ska vi inte glömma bort. Då gör vi inte det. Och gå till den fjärde avdelningen, favorit nummer 2, bästa, nej, 4 Grand Tall har precis gått om. Det har varit jämnt sträckat mellan dem där hela förmiddagen. Nu är det knapp fördel för 4 Grand Tall för de 2 bästa nästa. Nummer 4 Grand Tall är en häst som Stallberg har haft väldigt höga tankar om hela tiden, och jag tycker absolut att vi inte ska tvivla på det omdömet, utan det här är en häst som bör kunna vara med i det här gänget, för det är en häst som normalt sett huserar i V75 och även där hävdar sig bra. Nummer 2 bästa nästa har ju perfekt utgångsläge. Och det innebär ju klartext att den ska också räknas tidigt. Kan vara det som kanske snuvas ut till ledningen och brukar säljas så dyrt där. Jag tycker inte vi ska glömma bort det med 3 Carity, som också är en häst som Berg har skördat fina framgångar med. Den ska vi absolut se upp med. Liksom 10 Cab Frontline, dåligt läge men bra häst i grund och botten och såg riktigt, riktigt fin ut senast. Ja, då tar vi med oss dem också då. Och gör en form av summering på V4 idag. Ja. Vi valde att singelsträcka då i andra avdelningen, nummer 8, Toscana Southwind. Mm. Och Lasses luring då? Ja, det blir nummer 8, Global Black Money, i den första avdelningen. Tyckte jag såg jättefin ut i värmningen. Det saknas lopp i kroppen, det är det jag vet det. Och det är dåligt utgångsläge. Men hästen är bra och såg jättefin ut. Vi tar med oss det till V4 alltså. Lasse tillbaka senare efter lopp 3. Då ska vi prata upp V5, men nu önskar vi lycka till på V4.